Hej! Må Herre välsigna er allihopa. Du som kommer att se det här video i YouTube. Jag älskar dig att Herre ska välsigna dig med det här ordet. Alltså jag vill tala om det som Herre lät i min hjärta. Det här är stunden. Tecken innan Herre kommer tillbaka. Du vet, man kan läsa i Matteus bok, kapitel 24. Det står 2 vers som jag vill dela med dig den här stunden. Och det är vers 12 och 13. Och det står att eftersom det har multiplicerat sig den onda, många kommer att bli kallare. Alltså många kommer att bli så att säga ljummet. Många kommer till och med att lämna Herren. Många kommer inte att fortsätta framåt. Alltså många kommer att tappa tro på den levande Herren. Men vers 13 står: de som fortsätter framåt, de kommer att bli frälst. Och det täcker den sista tiden. Alltså, det har multiplicerat sig den onda. Och människor har börjat tappa tro på evangeliet, tro på Jesus, tro på Herren, tro på den heligande. De har börjat tappa tro. Och det är hemskt, det är fruktansvärt. Men det täcker sista tiden. Men Herren säger de som håller sin tro på mig, de kommer att bli frälst. Och det är viktigast i allt. Och det är så lätt, det här tiden som vi lever, att människor så lätt börjar tappa tro. Eftersom det kan vara möjligt, du som ser den här videon nu, det verkar som du börjar tvivla. Det verkar som du vet inte vad ska du ta vägen. Det verkar som du, halleluja, börjar tappa tro på den levande Yahweh. Alltså på den levande Herren. Men Herren säger och uppmuntrar dig att du ska fortsätta framåt. För att de som fortsätter framåt, de som fortsätter i tro på den levande Herren, de kommer att bli frälst den dagen. Alltså vi är redan frälst. Men för att komma upp till himlen, vi måste fortsätta framåt. Och din tro har börjat i Bibeln. Det betyder du många gånger människor tappar tro på grund av att de ser runt omkring det som hände. Då vi bäder säger, nej jag tror inte. Jag måste se för att tro. Men Jesus säger till dig idag, tro och du kommer att se min helighet. Suta kandara vasaya shama. Det är så underbart. Tro bara. Tro, du kommer att se min helighet. Ingenting omöjligt för mig, säger Herre. Jag vet inte vilken situation du går igenom. Jag vet inte vad läkare sa till dig. Jag vet inte vad människor har gjort än. Men än så jag vet att Jesus lever. Och han kan göra under och mirakel idag. Tro bara, och du kommer att se min helighet. Må Herre välsigna dig. Amen, amen.